Hej och hallå och välkommen till skogen. Idag tänkte jag prova en ny grej med mitt bandsågverk. De här enorma björkbitarna som jag kapade upp till ved för några veckor sedan, de har vi fortfarande inte klivit färdigt allihopa. Så jag tänkte ta en sån där stor klump och prova att såga upp den i skivor, alltså i diskar. Så jag har klurat lite grann på hur jag ska få fast den här björkbiten på bandsågverket. Så då har jag lagt en lastpall uppe på bädden som jag har låst fast med stocklåset. Och sen så tänker jag att jag tar 2 träbitar bara. Den här är 2,5 cm tjock. Och så lägger jag dem som stöd i bakkanten av den här klumpen. Så sen kommer ju bandet att vilja trycka den här biten åt det hållet. Så då hoppas jag att den kommer ligga kvar. Så vi ska prova nu, och de 2 första skären är egentligen bara renskär. Så jag kör ett skär för att få den här första biten plan och fin. Sen vänder jag på den och så kör jag den andra sidan så jag får den plan och fin. Så då har jag 2 fina ytor att utgå ifrån. Och sen så kommer jag såga upp den här då i 3 cm skivor. Så får vi se hur många det räcker till. Sen har jag några till också som jag kan göra i andra diameter. Men vi börjar med den här så får vi se hur det går. Ja, men sådär, nu har jag gjort fast den här björkbiten med hjälp av de här 2 träbitarna. Och så har jag spänt bandet på bandsågverket. Nu ska jag bara starta upp det och så att det får bli lite ljummet och varmt. Och sen ska vi prova att köra första skäret rent, vända på biten, köra andra skäret rent. Och sen så börjar jag att ta ut skivor då, som är 3 cm tjocka. Så får vi se. Ja, men det där gick ju inte så bra. Det var lite för mycket obalans i undersidan av den här vedbiten så att den började vicka fram och tillbaka, och sen så bara drog den med sig pallen i sågriktningen. Och just det var som mest tryck. Där var ju pallen också lite mörken, så det var ju lite olyckligt. Men ingenting verkar ha gått sönder i bandsågverket i alla fall. Jag har hållit nu, så möjligtvis någon liten plåtskada på den där skyddsplåten. Men ja, nya tag. Ny strategi för att få sätta fast den här. Nu tänker jag att upp med pallen igen, och sen så tänker jag att jag har stöd från båda sidorna den här gången. Och sen så drar jag i ett par skruvar också i sidled in i den här björkbiten. Pallen tänker jag också göra fast med ett par tvingar. Så ska han nog hålla sig på plats. Ja, man lär sig så länge man lever. Det var ju tur att ingenting gick sönder i alla fall. Det blir lite svårt för mig att sätta fast den här pallen med tvingar. Jag har inte så stora tvingar. Men jag tänker ta ett spännband istället. Och sätta det här runt i den här änden. För kraften på bladet vill ju göra att allting åker åt det där hållet. Så då tänker jag att då sätter jag ett spännband här. Så ska han nog hålla sig på plats. Och sen så ska jag göra fast den här björkbiten ordentligt den här gången.
Ja men sådär, en ny bit är på plats uppe på pallen. Nu har jag gjort fast den med träbitar runt om på båda sidorna. Jag har även dragit i skruv in här och här in i biten. Jag har ju spännband då som håller pallen på plats. Jag ska ta det lite försiktigt. Jag börjar med bara att ta precis på toppen och försöka få av det lite ojämnheterna där, så får vi se. Så nu håller vi tummarna på att det här funkar. Nej, det är fortfarande inte tillräckligt bra tycker jag för att jag ska våga köra. Det är alldeles för mycket obalans i den här pallen. Det är ju en liten tunn vek pall. Som jag såg redan nu när jag började såga att den börjar gunga fram och tillbaka. Så jag tänker jag byter ut pallen. Jag tar en stabilare pall och sen så sätter jag spännband i båda ändar så den håller sig på plats. Nu har jag gjort fast pallen med dubbla spännband och sen har jag då satt fast biten med hjälp av skruvar på sidan. Jag kilar även in en liten bit där så att jag fick den att sitta ännu mer stabilare. Så, tredje gången gilt. Funkar inte det här nu, då lägger jag ner det här projektet. Ja, men nu har jag faktiskt gett upp den här idén om att såga upp den här biten i flera bitar. Det är alldeles för mycket jobb för att göra, för att åstadkomma det här. Nu har jag bytt blad. Jag har dragit i den här biten ordentligt i
i pallen här, så nu sitter han med flera skruvar runt om. Jag såg sen att när jag bytte blad att bladstödet på den där sidan hade fått en skjuts inåt. Så det kan ju också ha gjort att bladet wobblar lite grann. Men idén om att såga upp de här bitarna i flera diskar och kunna kanske sälja den har jag gett upp för länge sedan. Det är alldeles för mycket jobb. Nu ska jag försöka få den här i en 3 cm skiva och sen så får det bli ved av resten.
Ja men sådär, nu får jag vara nöjd. Nu har jag sågat upp den här björkbiten i 5 delar. lite olika tjocklek. En del var 3 cm och det var nästan 4 cm. Så att, men som sagt, för att få det här att funka bra så lär man ha en rejäl anordning och sätta fast bitarna i. En lastpall är ju bra storleksmässigt, i alla fall på den här bädden som jag har. Det gäller ju att man kan få fast den ordentligt av spännband runt på vardera sida. Det funkar bra. Det blev lite ostabilt i mitten utav lastpallen. Så där satte jag faktiskt. Där har jag faktiskt satt stöd här under. Man märker ju att det är enorma krafter när man sågar. För jag tycker att den här lastpallen sitter stenhårt. Men när jag sågar så såg jag att den vill ju röra på sig. Första idén som jag hade med att sätta fast biten, den funkar ju absolut inte. Det var alldeles för klent. Så att den flög ju, den lossnade ju helt enkelt. Nu var det ingenting allvarligt som gick sönder. Det var en sån här hasp på skyddsplåten. Så fick en smäll. Och sen så trycks bladstödet på den sidan. Flög inåt. Men det var ingenting som gick sönder. Utan jag kunde justera det. Så jag och sen efter det så bytte jag ju blad. Och sen så gjorde jag fast den här ordentligt. Jag drog ju faktiskt 10 skruvar här i. På flera ställen. Rätt ner i. Så att idén om att kunna ställa ner den och bara vända på alla var en dum idé. Så har ni ett bandsågverk och har tillgång till vedbitar, björk eller annat träslag så testa det här. Men som sagt, lär utav mina misstag. Gör fast den här biten rejält så att den sitter stenhårt. Men tusen tack för att du har tittat på filmen. Hoppas du har lärt dig någonting. Våga testa, våga prova. Man lär sig av sina misstag. Det har jag gjort i hela mitt liv. Hoppas vi ses i nästa film. På återseende. Tusen tack. Hej.